Ja, det här med skräckindex har du skrivit ganska mycket om under våren. Och vad skräckindex mäter, det är helt enkelt hur stora svängningar marknaden väntar sig den kommande månaden. Och ibland så säger man att det här föregår en större börskrasch, men det finns egentligen inget sånt samband. Däremot så tycker jag att det är ganska intressant att marknaden prisar risken som rekordlåg, samtidigt som vi är inne på 9 år av börsuppgång. Vi har höga värderingar på världens börser och centralbankerna nu ska rulla tillbaka det största penningpolitiska experiment som någonsin skådats. Så jag tycker att det här illustrerar att sambandet mellan den avkastning man kan vänta sig framöver, som rimligtvis är ganska låg, och risken, som då också ska vara låg, har blivit skevt. Och det här är förmodligen inte det bästa läget att öka aktier i portföljen just nu.